Hej, nu skal jeg prata om Greta Gris. Greta Gris en gris. Og grisen heter Greta. Greta Gris. Grisen rosa og med store nesborrer. Den tittar bort så här. Og et stort leende så här. Greta Gris min kompis for alltid. Og hun mener jeg gjør magi. Magi, hun kan sitta sig fast på metall. Greta Gris. Greta Gris sitter alltid fast. Hun mycket praktisk. Jag ska prata lite om mig och Greta Gris historia om vänskap. Greta Gris och jag träffades på en restaurang. En restaurang i Stockholm. Jag beställde bacon. Greta Gris kom in till mig och sa: du inte ska äta bacon. Bacon inte bra. Och då frågade jag: men varför? Bacon är gott. Då sa Greta Gris: bacon är Greta Gris. Gris, Greta Gris är bacon. Jag, Kimberly, blev rädd. Jag frågade Greta Gris vad hon hette. Hon sa: jag heter Kimberly. Och jag sa: men jag menar vad du heter, inte vad jag heter. Då sa Greta Gris: jag heter Greta Gris. Greta Gris från bondgården, Kimberlys son. Greta Gris från Kimberlys son. Så hennes efternamn är Kimberly Orianas son. Och Orianas dotter också. Jag älskar Greta Gris. För det var Greta Gris som varnade mig att inte äta bacon. Bacon är gott, men inte bra. Jag åt bacon. Eftersom bacon inte var bra, eftersom Greta Gris kom och sa det, jag beställde kebab. När Greta Gris kom till mig så han: inte kebab. Jag vet inte om det är kyckling eller gris. Men jag vet, det är kött. Inte bra, inte bra. Sen kom Greta Gris och sa: inte äta det där. Okej? Då sa jag: okej. Sen kom Greta Gris: nej, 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 förlåt, förlåt. Sen kom jag och beställde något annat. Då beställde jag fläskkorv. Och du sa Greta Gris: du inte äta gris. Du äter Greta, du äter mig. Inte äta mig. Puff, puff, äckligt. Inte äta Greta Gris. Greta Gris, inte äta gris. Inte du äta gris, Kimberly. Så Greta Gris till mig. Greta Gris har alltid varit där. Varje gång jag öppnar kylskåpet så är hon där. Varje gång jag öppnar mitt skåp i skolan är hon där. Hon hjälper mig att bära mina papper i skåpet eller kylskåpet. Greta Gris är en bra kompis. Alltid där och tittar på dig med ett stort leende, oavsett om du är snäll eller dum. Oavsett om du gör fel eller rätt. Oavsett om du är ledsen eller glad. Greta Gris är en bra gris. Greta Gris är en bra bacon. Greta Gris är en bra fläskkotlett. Greta Gris är en bra fläskiskorv. Greta Gris är en bra kompis. Säg hej då, Greta Gris. Hej då, hej då, hej då. Greta Gris, inte göra sådär. Du vet, inte göra sådär. Inte göra sådär. Men sluta då, Greta Gris. Dumma Greta Gris. Inte glad. Inte glad. Inte glad. Varför du inte glad? Du har ett leende. Även om jag vill gråta. Jag inte kan göra en sur min. Greta Gris, förlåt mig. Förlåt. Okej. Okej. Okej, Greta Gris. Är vi kompisar nu? Ja, Kimberly, kompisar är.
Inglaterra o Greta Gris? ¿Tú en Snell Bacon o en Goo Bacon? Greta Gris, tú suba. Greta Gris, subdo. Greta Gris, inte sova, sova. Greta Gris, sova. Där, Greta Gris, sova. Godnatt, Greta Gris. Jag sa ingenting, Greta Gris. Godnatt. Greta Gris och jag träffades på en restaurang. Goodbye, Greta Gris.